för er och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag så står jag här inne i mitt sminkrum för att den här videon har jag själv längtat efter att spela in, för att jag älskar att rensa och när det blir ordning. Och ja, ni förstår vad jag ska göra. Jag ska rensa mitt smink idag. Och alltså jag älskar ju alla så här rensa videos, alltså rensa garderob, rensa hemma, rensa förråd, allt möjligt. Men det jag älskar mest att kolla på själv är rensa smink. Och jag tror att det är just för att det är så mycket så här små grejer. Och man kan sortera dem verkligen så här efter kategorier. Så att en låda av de här kan vara primers. Alltså en låda kan vara ögonskuggor. Innan jag kör igång med att rensa det här så skulle jag också vilja bara säga att jag tycker själv om att titta på såna här videos. Jag tycker att det ska bli väldigt kul att göra den. Men om du vet med dig att du inte kommer tycka om att se så här mycket saker eller mycket smink, för att jag har väldigt, väldigt mycket. Alltså jag vet med mig att liksom jag har ett överflöd. Och det är ju delvis för att det är en del av mitt jobb att testa mycket smink och så. Och kunna komma med tips och så. Så jag vet att jag har mycket. Men om du vet att du inte trivs eller att du kommer må dåligt av att se mycket saker och mycket smink, så kolla inte vidare på den här videon då. För att jag gör den här videon för att det ska vara kul. Och jag kommer även göra en giveaway. En eller flera. Så vi får se hur mycket vi får ihop. Men någon giveaway blir det på Instagram. Och jag kommer berätta mer om det sen. Det blir det. Och jag kommer slänga en del saker, för att jag har smink här inne som jag har haft. Alltså vissa saker har jag nog haft sedan jag typ började med smink. Alltså i typ 10 år kanske. Nej, då började jag inte med smink. Men alltså så här, jag har nog saker som är äldre än 10 år här inne. Helt ärligt. Och det kan, jag använder ju inte det längre liksom. Men jag har bara hamstrat och vägrat slänga det. Som en dåre. Så nu tänker jag att det är fan dags att säga hej då till vissa saker. För det är inte... det är ju inte fräscht på något sätt att ha saker som kanske är 15 år gamla. Det går inte. Jag ska rensa både saker jag ska slänga. Jag har tagit fram lite så här vanliga påsar att slänga i. Och jag har också tagit fram en påse att lägga saker som ska gå till en giveaway. Yay! Innan vi sätter igång tänkte jag att ni skulle bara få en överblick av vad vi pratar om. Här är ju mitt sminkbord. Och här under har jag tyvärr också lite saker. Här ska det vara smink som jag använder liksom dagligen framme. Mina borstar. Tyvärr ligger det massa andra grejer här också just nu. Här uppe är inte meningen att jag ska ha så himla mycket grejer. Men nu har det blivit så ändå. Där har jag parfymer. Och det är typ det. Och den med ögonskuggspaletter som ska vara framme. Sen har jag 3 såna här Alex Biroer som är fulla. Som jag ska rensa lite. För jag tror det ligger mycket så här tomma förpackningar och sådana grejer också där. Så det ska bort. Och jag ska kanske byta plats på vissa saker. För att ja, men vissa saker kanske tog mer plats än vad jag trodde när jag gjorde den här fördelningen innan. Så det ska vi göra. Sen har jag också lådor här uppe. Som är fulla. Och om jag hinner och orkar så har jag också en hel del grejer inne i badrummet som jag ska behöva rensa. Men det kan bli så att vi tar det i en annan rensa-video, för att det här kommer ta sin lilla stund. Oj, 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 oj. I den översta lådan här längst till vänster så har jag primers och setting sprays. Och alltså, ni ser ju, det går inte. Jag måste dela upp det här så att vi bara kör setting sprays och så här face mists här överst. Och så flyttar vi ner primers till den här lådan där jag har just nu puder och concealers. Och jag kan säga redan nu att jag kommer inte prata så himla mycket medan jag gör det här. För att jag tänker att det kommer ta en evighet. Alltså jag har ju 27 såna här lådor att gå igenom, så att det kommer ta alldeles för lång tid. Så vi kör bara på helt enkelt, så får ni se när jag plockar och så lägger jag på lite musik. Drr! Och så här ser det ut där borta där jag har sorterat. Här ligger alla primers som ska få en ny låda. De här 3 setting sprayen använder jag inte och har inte använt. Så jag tänkte att de här kommer gå till giveaway. Alltså jag älskar ju typ Sephora's grejer och så. Men jag gillar inte rosdoft. Det är bara en personlig smak. Annars är den jättebra. Och den här var helt tom. Så den här slänger vi. Men de här 3 till giveaway. Så här i har vi på bara de här 2 lådorna av 27 lådorna hittat det här som
som ska till giveaways. Sen har jag plockat ut den här lådan som är concealers och puder. För att den ska byta plats med nästa låda som är foundation. Så jag tänker att jag tar ut båda här och så rensar vi dem här på skrivbordet. Här är då min foundation-låda och jag vet tyvärr om att jag har foundations på ett ställe till längre ner här. Så att jag plockar ut den och så gräver jag fram de andra foundationsen också för att jag vill att alla ska vara i samma låda helst. Alltså vissa puder är så himla hårt använda. Som det här och typ det här. Det är från Lindex. Alltså det här tror jag att jag köpte kanske när jag var 19, 20. Nej, det var nu innan jag flyttade till Stockholm. Jag kanske var 17, 18. Det är 10 år gammalt. Det här är inte nice. Alltså kolla, nu har jag tömt 4 lådor och typ en tredjedel av den här påsen är full. Och jag inser redan nu att jag kommer inte kunna göra giveaways med allt på en gång. Alltså jag får göra en eller två eller ett par i taget. Och sen får jag spara och göra till giveaway senare. Och vissa saker kommer jag kanske också sälja på min Selfie Store. Eftersom jag har många av vissa saker till exempel. Men vi ser slutet hur det blir. Alltså jag blev typ helt chockad själv av hur mycket det här blev. Nu ska vi gå vidare till highlight. Alltså jag har plockat ut en låda redan. Och jag har 2 sådana lådor. Men jag ska också byta plats på dem i byråerna. Förutom den lådan ni redan har plockat ut. Där vi nu har foundations istället. Så har jag en till låda med highlighters. Min tanke från början med att ha 2 lådor med highlighters. Var ju ett att det inte fick plats igen. Men också 2 att jag tänkte att den ena skulle vara mer paletter. Och den andra skulle vara mer typ såna här liquid highlighters. Och typ single highlighters och så. Men så ser det ju inte riktigt ut. Så att vi får köra igång. Oj gud, vissa. Typ den här highlightern. Den här är till och med trasig. Alltså den är jättefin. Men jag använder aldrig den för att den är trasig och så himla gammal. Så den här för rika, jag tror jag köpte den här Ullared. Men jag tyckte verkligen den var bra. Det var inget fel på den, men själva kvaliteten på burken och så. Alltså jag har ju tappat den här. Och, ja. Det finns inget att orda om. Den här måste gå. Nu har de här 4 lådorna helt klara. Sen så har jag tömt då den här från highlighters för att jag ska flytta dem till ett annat ställe sen. Så här tänkte jag att jag skulle ha sheet masks för att i lådorna här under, här är ansiktsmasker. Här har jag hudvård, ansiktsrengöring. Och här vet fan alltså längst ner vad jag har. Och det är väldigt mycket random grejer så den där får vi också ta. Jag har typ slängt ner saker där tror jag när de inte har fått plats i de andra lådorna. Men alla sheet masks plockade jag ur häromdagen för att jag kunde inte stänga lådan. Så de ligger på ett annat ställe så jag hämtar dem helt enkelt och så fortsätter vi. Nu la jag sheet masks här. Ögonmasker eller vad man ska säga. Sådana som ska bara sitta under ögonen här inne. Läppmasker och det här är också läpp- och näsmask. Man kan ju ha mask för allt helt enkelt. Och jag tror att det kan finnas lite fler saker som passar i den här lådan. I lådan under. För att här har jag då ansiktsmasker. Som inte är sheet masks utan mer sådana som är på tub eller så. Men här ligger lite andra saker också så vi kör igång här helt enkelt. Mm.
sådär. Det här är de ansiktskrämerna jag kommer behålla. Sen är det serum, lite syror och oljor och ögonkrämer här inne. Och det blev, alltså jag slängde en hel del så här förpackningar som typ var i princip tomma liksom och bara låg helt torra. Och sen lade jag en hel del till giveaway. Och sen har jag också tänkt att jag tror att jag kanske ska göra en låda med så här reseprodukter, så här små produkter på något sätt. För jag hade så mycket, jag tror att det finns fler andra. Det är så himla bra att ha när man, jag menar, man åker mycket, för det gör ju jag och Emil. Så jag tänker att jag plockar ur allt det så länge. För här var en hel del såhär minimasker typ, eller vad man ska säga. Och så går vi vidare till rengöring. Åh, herregud. Jag vet inte om all rengöring kommer få plats i en låda. Men gud, då kan jag ju inte behålla det, känner jag. Så jag kan inte ha mer än som får plats. Men jag kör både den lådan och sen den här längst ner. För här är en massa blandat typ. Alltså här är någon så sovmask. Såna här massa bort smink med någon parfym, lite tops, lite smink. Så jag plockar ur den också så den är helt tom. Och så ser vi vad vi hittar på med den här helt enkelt. Jag har rensat ut en av de här tre byråerna. Och alltså jag har redan fyllt den här giveaway slash selfie-påsen till bredden. Så jag har behövt ta in en till påse nu. Alltså ni ska få se. Oj, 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 vad mycket grejer det är. Här är då den första påsen som jag har fyllt. Alltså det är en jättestor påse verkligen. Med så mycket grejer som jag inte kommer att behålla. Och sen har jag börjat fylla på en till här nu. Och vi har ganska mycket kvar att göra. Nu ska jag börja med att sortera in de här sakerna i de två lådorna. Och sen fortsätter vi på de två byråerna. Men jag tror att de kanske går lite snabbare. Men jag vet inte, man ska inte ropa hej. Det ser lite halvtomt här ut också. Eftersom jag har valt att lägga alla så här reseprodukter för ansikte. Så här rengöring, sminkborttagning och sånt här. Och sen hittar en body lotion. Men jag tänkte lägga så här, men mini duschtvål och schampon och saker för kropp och hår och sånt i den. Och sen så hittade jag lite så här sminkservetter som jag också la här nere. Så att nu är faktiskt den här första byrån klar! Och alltså det blev så mycket bättre. Wow, nu kan jag faktiskt öppna allting och hitta saker jag vill ha här. Och jag tror jag kommer hitta saker i de andra lådorna som ska vara här också. Som sagt, men så mycket bättre. Jag hittade en till sån här setting spray i en annan låda nyss, så den fick vara där. Men alltså det här blir så bra. Wow! Men vi börjar med de här lådorna. Jag tror kanske att jag kanske börjar lite parallellt med de små lådorna, för att jag vet inte om ni har sett det, men de översta fem lådorna är mindre än de nedersta fyra. Och just nu så ser den här översta lådan ut så att det är både bronzers och ansiktspaletter i den. Och jag tänkte att jag skulle dela upp det, för att här har jag rouge och typ ansiktspaletter. Så det vore bättre om rouge var en låda, brons en låda och ansiktspaletter en egen låda. Här tänkte jag också stoppa in hela den här grejen som jag hade framme. Alltså jag fattade inte ens vad det här var när jag fick det här på posten. Men det här är ett contour slash bronzing produkt. Jag tror att man kan contoura typ hela kroppen med den här. Ja, cream to powder, contour and bronzer. Och sen tänkte jag att rouge och bronzer ska vara i de här två nedanför. Men då måste jag ju tömma dem också. Och här har jag lösögonfransar. Och under den så har jag en låda med så här till mascara,
brynprodukter, eyeliners typ. Och grejen är att de ska liksom hamna på den här sidan, tänkte jag. Men här har jag ögonskuggspaletter och annat. Så jag tänker att jag kanske ska börja med det. För de här paletterna ska upp till den här övre våningen. Och sen har jag mindre ögonskuggspaletter här. De ska också upp ett snäpp. Och sen har jag en låda med ännu mer ögonskugga. Med så här lös ögonskugga och krämögonskuggor. Och de ska alla hoppa upp liksom ett snäpp så att de kommer överst. Sen har jag ju ett gäng ögonskuggspaletter här. Och här byter jag lite då och då. För här har jag ofta mina favoriter liksom. Eller de som har lite snygga förpackningar och så. De har jag framme. Alltså vissa förpackningar. Alltså kolla typ den här jag fick hem här veckan. Från Linda Hallberg. Alltså jag har inte ens använt den. Men alltså den är så himla himla fin. Så den här är jag jättetaggad på. Vi gör helt enkelt så att jag fortsätter med att rensa ögonskuggor. Om ni undrar vad jag gör så sitter jag och lyssnar på en ljudbok också samtidigt. För att annars hade jag typ inte överlevt. Jag sitter här i typ 5 timmar redan och sorterat. Och det här är det enda som håller mig uppe. Den heter De skandalösa. Och jag har lyssnat på 9 timmar och nu ska det äntligen bli dags för en nypscen, tänkte jag säga. De ska ligga nu. Så nu kommer jag lyssna på ligget medan jag sorterar mascaror. Ja, oh, herregud. Jag har aldrig sett hår som det här. Viskade han med vördnad i rösten. Det borde vara brottsligt att fästa upp det i den där gräsliga knuten. Då han la händerna på hennes ben raspade sidenstrumporna svagt under handflatorna. Långsamt särade han på hennes knä. Alltså vissa saker har jag så många av, alltså de här, men de vill jag inte ge bort för att jag använder den varje dag. Jag har 2 öppnade tror jag, men den här är så bra. Alltså det här är en så här bryn gel kan man säga, en färgad som ger typ själva stråna på brynen så mycket både färg och liksom, ja men de blir lite tjockare. Jag älskar den, alltså jag har 5 stycken oöppnade här. De är ju sig miniförpackningar, men det gör ingenting, de kommer gå åt. Och sen så gjorde jag mascaror här. Små mascaror här. Alltså jag har så många så här mini-mascaror som jag gillar. Typ Too Faced Better Than Sex. Och NARS Climax. Jag har en från Marc Jacobs. Jag har en mini caution från Hourglass. Jag har en stor också. Men de här är också bra. Jag gillar ju så här reseförpackningar av saker som jag och Emil flänger så mycket. Men de behöver inte ligga i reselådan utan de kan ligga kvar här och gona sig. Så jag typ klappar dem. Ja, så jag har ett gäng grejer kvar såklart. Men jag har ju också rensat väldigt mycket. Sen så gjorde jag också så att jag la över alla så här färgade pennor. För jag har jättemånga fina från Yves Rocher. Jag la dem här istället med ögonskuggorna. För det är lite mer, alltså det känns som jag mer kommer använda dem när jag gör så här spexig grej än när jag letar efter en ny eyeliner liksom. Så det är så. Så här ska den lådan vara nu. Alltså så mycket bättre. Wow. Och nu tänker jag att jag ska tömma den här lådan med fransar. För att jag ska kunna stoppa hit lite andra saker. Samma med den här har jag handkräm i. Det ska bort. Den här jag borstar i. Det ska bort. Och eftersom jag tänkt att både borstarna och lösögonfransarna ska vara i den här lådan nu.
så måste jag ta ut allt det här. Och det här är bara nagellack. Och jag använder ju knappt, alltså jag har ju typ inte så mycket naglar att jobba med, så att jag använder inte så jättemycket. Alltså nu är klockan, alltså 6:30. Och jag började med det här vid 12. Och jag känner att jag har så jäkla mycket kvar, så att jag måste nog rappa på lite här. Och lyssna på min lilla sexscen. Och det är det enda jag vill göra, det är därför jag lägger på musik hela tiden. För att jag vill inte spela upp vad det är jag lyssnar på. ja, nu kör vi. Då går vi vidare med de sista så här mittenlådorna i den här sidan. För att här har jag läppstift och liquid lipsticks. Och de här ska vara kvar i sina lådor, men jag måste rensa här. Det går inte liksom. Det här är inte rimligt. Plus att det ligger andra saker. Det här är typ en brun utan sol som ligger här. Och den ska inte ligga där. Och just det är ju inte bara här jag har läppstift, utan jag har ju även ett gäng som står här som jag precis fick hem. Och jag vet inte, det ser så jäkla ovärdigt ut nu, så att jag måste försöka göra lite snyggt här i, tänker jag. Gud, nu är klockan snart 8 och det är typ mörkt nu. Alltså jag började ju mitt på dagen. Alltså jag trodde aldrig att det skulle ta hela dagen. Jag tänkte kanske 2-3 timmar, men det här tar tid. Nu har jag i alla fall rensat klart alla läppprodukter. Och alltså för att vara en person som inte använder så jättemycket läppprodukter, så hade jag ju väldigt många. Men det har kommit väldigt många till giveawayen. Jag vill inte ge bort så här. Alltså just när det är så här, vad ska man säga, flytande produkter, så vill jag inte ge bort dem om jag har öppnat dem eller testat dem. Jag vill helst inte ge bort liksom saker jag testat ändå, men jag tänker att om jag har öppnat en puderprodukt, inte använt den men bara så här kollat på den typ, så gör det ingenting, för den torkar ju inte på det sättet. Men det blev ändå en hel del, ni ska få se nu. Det här är alltså giveaway-påsarna, alltså kolla lagret med bara massa läppprodukter. Wow, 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 säger jag. Vi går vidare och i den här lådan tänkte jag att jag skulle ha body lotions. Och just nu är det ju ännu mer saker än bara body lotions. Boy, you are the only thing I want.
Nu har jag rensat klart alla lådor. Jag tog undan de sakerna som stod framme här också. Det var bland annat de här som är till kroppen från Huda Beauty. Och några till lösfransar från Huda Beauty. Så de hamnade här. Och ja, nu är det komplett. Och hittills har jag fyllt de här tre påsarna. Alltså det är rejäla påsar med saker till giveaway. Och tre så här skräppåsar med massa skräp helt enkelt som inte ska vara kvar. Men alltså det här blir så mycket. Alltså oj oj, vi kan ha giveaways hela sommaren tror jag. Jag tänkte gå in på de här lådorna nu. Då öppnar vi den första lådan här och ser vad jag har gömt. En hårolja. Det är inte fiska. Ett schampo. Den här tror jag att jag har använt rätt mycket och att den är ganska gammal. Så jag tror faktiskt att jag behöver slänga den. Den här också. Den här köpte jag på Victoria's Secret för typ 5 år sedan. Alltså det kan inte vara nice med en body lotion som är så gammal. Så den åker. Och vet ni, jag rensade i 10 timmar häromdagen. För nu är det en ny dag för att jag pallade inte. Alltså jag kunde inte göra klart rensa mitt smink på en dag. Så idag är det typ 3 dagar senare. Och jag tänkte att vi skulle filma klart det här för att det finns mer att göra, mer att hämta. Och det är på skrivbordet då. Och efter att vi är klara med det så tänkte jag att jag skulle visa hur mycket saker jag faktiskt har rensat ut. Och berätta lite om giveaways och hur man kan göra för att få de här sakerna hem helt enkelt. Annars tänkte jag just nu att vi gör precis som tidigare, att jag inte pratar så himla mycket utan att jag mest får saker gjorda. Så det är det jag ska göra nu. Tanken med skrivbordet är ju att jag bara ska fram med saker som jag använder typ dagligen, eller i alla fall varje gång jag sminkar mig. Och de ska få plats i den här. Men här ser jag att det står massa saker som jag inte använder dagligen också. Så om det har varit lite för mycket saker framme så ligger typ, alltså de sakerna jag faktiskt använt typ idag ligger liksom lite runt omkring här. Och sen är alldeles för mycket borstar framme. Jag har lite pressutskick framme som jag inte har packat upp. Jag tänkte att vi börjar med att plocka undan pressutskicken för att det är bättre att jag sorterar in dem och plocka upp dem när jag faktiskt ska använda dem. Så att vi får bort lite kaos direkt. Och det första här är från Lilla Hallberg Cosmetics. Och alltså det är så fin sak i den. I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. Så där fick det bli. Mycket bättre. Nu hittar jag faktiskt allt jag vill ha. Allt är sorterat i liksom rätt ordning. Så här, bronzers, rouge. Vi har contour, highlight. Vi har foundations. Lite deo. Lite så här setting sprays och primers. Lite verktyg. Och här uppe är det då typ läppglans. Och concealers och så här långa förpackningar. Så det där blev superbra. Och nu är det dags för den här hörnan. Här har jag ju borstar, jag har såna här sponges, jag har lite tops och allt möjligt så här, tillbehör liksom. Och jag tror inte det finns så mycket jag kan ge bort här för jag har nog använt det mesta. Men däremot så finns det nog mycket som är med typ såna här sponges som är liksom gamla och jag tror att det är nog inte bra att ha dem för länge. För man blöter ju ner dem och så kommer det produkt i dem och så att jag tror att det är kan samlas mycket bakterier och sådana. Så de ska jag slänga, de jag hittar som är
ofräscha. Och sen sorterar borstarna också så att jag har ögonborstar en, puderborstar en och sånt. Och sen tar jag reda på lite vad fan allt det andra är som är här. Torka av och så. Sen är nog själva skrivbordet klart, tror jag. Och förresten, jag lyckades fylla lite en till påse här med lite saker från skrivbordet. Så mer till giveaways. Nu är skrivbordet klart! Oj, det ser ut som jag kissat på mig. Det var när jag diskade den här grejen som det skvätte lite på mig. Men skit i det. Nu är det i alla fall så himla, himla fint här. Alltså, wow. Så, alltså, lagom mycket saker framme. Alltså det som är så här min vardagsrutin. Och sen alla sminkborstar sorterade. Här är ögonborstar. Här är bronzer och rouge. Här är contour highlight. Här, nej, där är contour highlight. Herregud. Här är flytande produkter. Typ, jag måste tvätta dem också. Men det pallar jag faktiskt inte idag. Foundation och concealer. Och här bak är pudorborstarna. Sen har jag också lite grejer framme här. Tops. Jag försökte trycka ner tops från en annan förpackning. För jag pallade inte ha två framme. Men tops och såna här wipes. Och den här, alltså jag älskar den här. Jag brukar sprida den på borstar, även om det inte såg ut så där. Men när jag har använt dem, för att emellan tvättarna kan man göra den, så tar den bort alla bakterier och sånt. Svinbra. Då har jag ju grejer under skrivbordet här, som jag tänkte att vi ska ta tag i. Här har jag då alla så här värmeverktyg för håret. Men jag tror att det är massa saker här som jag inte behöver och som jag skulle faktiskt kunna sälja vidare. Men som det här, alltså jag älskar ju GHDs fratthänge. Alltså oj vad den här är fin. Men jag har två stycken. En som är min necessär som alltid är med. Och den här blåa som jag lade undan här borta. Och jag kommer inte använda en tredje. Jag måste släppa taget. Den här kommer gå till selfie. Sminkrummet är klart. Wow, så mycket bättre det blev. Alltså det kanske inte syns så jättestor skillnad. Jo, det gör det i och för sig. Men bara så här. Men alltså när man öppnar lådorna. Det är sån ordning. Oj, oj, oj. Alltså det här. Bara setting sprays. Bara primers. Alltså, oj. Alltså jag blir så lycklig. Men här. Ögonskuggor. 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 Och lite där. Bronzers. Alltså, allting ligger i så himla bra ordning. Rouge. Ja, alltså, jag är så nöjd. Highlighters. Och ännu mera highlighters. Lös ögonfransar. Hårvård. Hårvård. Flytande läppprodukter. Läppstift. Mascara och eyeliners. Puder och concealers. Gud, concealers. Foundations. Här är fortfarande ganska mycket. Men det var så många som var öppnade. Så jag tänker att jag ska ta slut på dem. Sheet masks. Andra ansiktsmasker. Serum och hudkräm. Rengöring och sminkborttagning. Reseprodukter och deo. Naglar. Hand- och fotvård. Body lotions. Och den sista som jag inte nådde till, så att jag var tvungen att sätta mig in igen. Duschprodukter. Och här uppe så har jag satt tillbaka lådorna och börjat använda de här lapparna som finns på dem faktiskt. För det hade jag ju inte tidigare. Så nu har jag mina necessärer i den. Jag har en låda för giveaways senare. Alltså när jag får hem saker som jag känner att nej, jag kanske inte kommer använda alla av den här. Då kan jag lägga dem direkt i den. Sen har jag en låda med presenter. Och det är egentligen lite samma som giveaways. Men det är mer till familj och så. För att jag tänker att, men om jag har testat en body lotion en gång, så kanske jag inte vill lägga den i giveaways till er.
Men det kanske inte gör min mamma någonting att jag har tagit en pump av den till exempel. Så då hamnar den där. Och den sista så står det boxar och påsar till procent. Och det är typ så här gamla glossy box boxar eller typ så här goodiebag påsar och sånt. Som man kan ha att lägga presentgrejerna i. Men nu ska ni få se det riktigt roliga som är i kontoret just nu. Och det är allt som har rensats ut. Här är nämligen allt skräp. Alltså det blev 5 påsar. Och sen lite lådor och typ såna här press. Kits grejer. Allt det ska bort. Och allt det här är saker som liksom, ja, inte är använda och som jag tänkte att jag ska ge bort, tävla bort, sälja. Och jag är verkligen så tacksam över att liksom ha möjligheten att få testa så här mycket saker och så. Men det finns ju också gränser på hur mycket man hinner testa. Man vill ju liksom göra det ordentligt och så. Man kanske inte hinner testa alla färger av allting eller liksom alla olika färger av en foundation och så. Så att då är det bättre att de kommer till nytta hos någon annan. Så det jag tänkte göra just nu är att sortera ut 3 stycken stora giveaways. Och sen ska jag sortera ut det som jag tänkte att typ min mamma kommer uppskatta. Eller Emils mamma eller Emils syster och så. Okej, nu medan jag satt och klippte den här videon så insåg jag att jag hade inte avslutat den och sagt hur det blev med giveawaysen. Och därför tänkte jag, det måste jag tillägga. Det kommer att bli 3 giveaways, en i sommaren, en i juni, den som kommer upp nu när videon kommer upp, sen en i juli och en i augusti. Och de är verkligen fullproppade, alltså jag har köpt så här jättestora lådor på posten, så alltså det kommer ju kosta satan att skicka, men det är ni värda. Giveawaysen eller tävlingarna kommer komma upp på min Instagram, så följ mig gärna där så har ni stenkoll på när de kommer upp och när ni faktiskt kan tävla och vinna någonting. Jag hoppas att ni tyckte att den här videon var kul att kolla på. Glöm inte att prenumerera, gilla, kommentera. Jag blir jätteglad för allting. Ta hand om er så ses vi i en ny video om några dagar. Hejdå!